Kung, ske min vilja. Erik, ja. Hej! Jag måste säga, jag har glömt tacka dig för din herr Erik den 14. Jag måste... Men jag tycker att du gör det så fantastiskt, alltså på ett helt annat sätt än någon annan. Men vet du vad jag tänker så här? Det, är det inte lite förutsägbart att spela klassiker i tidstypisk kostym? Jo, kanske. Ja, är det inte det? Lite mer avskalat? Ja. Inte det bra? Inte jo. Det bra? Vet du vad, Erik? Ett äpple? Tack. Varsågod. Det är jag som tackar. Så, in nu! Så, fint!